Nej, är vi tillbaka här i skolan? Exakt där man inte vill vara om man inte är ett jättestort fan av det. Men idag är vi alltså här i The Presentation Experience. Det är ett spel där folk sitter i ett klassrum och sen är det folk som ska presentera någonting. Typ här är det någon som ska, vad man ska göra när Roblox är nere eller och han säger spela någonting annat typ. Och då ska man alltså störa den med så mycket saker som möjligt. Här är då vanliga kategorin. Man kan till exempel kanske, jag blev lite hungrig, vi äter lite chips. Till exempel, det är vanliga kategorin. Här är Robux-kategorin. Olika memes. Till exempel helikopter, helikopter. Dock Saxo 13 stopp, det där är livsfarligt. Ja, det är faktiskt farligt. Och sen powerfall. Man kan kalla på sin mamma. Party, gå runt en minut. Fotbollsspelare. Han var väldigt glad. Oj, jag råkade klicka på det där. Det är alla kategorier. Sen kan man, oj, det var någon som tyckte det där var väldigt kul. Välja nästa subjekt. Man ska, oh, göra alla, göra så att alla gör allting i alla saker. Alltså alla gör hela den här kategorin, alla gör hela Robux-kategorin, alla gör hela den här kategorin och alla gör hela den här kategorin. En gång. 12 500 Robux. Det har jag inte råd med just nu. Men jag tänker att vi kan börja med, en råttattack kanske. Japp. Det blir bra. Väldigt bra. Och förresten, råttor hatar lärare. Så jag tror det blir lite råttor. Nej! Alla, är det okej? Attack. Bra. Bra, nu är, jaha, läraren överlevde. Okej. Oj, där var det något som mådde lite illa tror jag. Mega var mitt. 99 Robux. Kräks jättemycket alltså. Oj, jag trodde inte det var så mycket. Oj. Oh. Det var kanske lite för mycket störning. Okej. Jag tänker en vanlig crack. Okej, det var inte jättemycket. Men vem var det? Helikopter. Okej. Va? Okej. Okej. Jag tänker, vad kanske vi mer kan göra? Vi kan, ooh, the floor is lava. Yeah. The floor is lava. Oj! Fly! Kan man gå ut? Ja, man kan gå ut nu! Kolla! Kan man gå in här? Nej. Där är någon som precis har spånat. Nej, nu försvann det. Okej. Ja, gör alla ha party så att alla har party.
Eller alla har party. Dun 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 dun. Oh. Men hur vet du att det var jag som började det här? Yahoo! Dancing! Jag vill presentera. Okej. Okay. Nej. Ska inte jag få presentera? Ja, yeah, jag kommer få presentera. Det bästa materialet för pennor. Papper såklart. Papper är bra. Där var det någon som hade drickit lite för mycket Coca-Cola. Kan man kanske... Ja, ge mig 5 stjärnor. Rate. Det betyder alltså typ berätta hur bra det var. Okej, hur mycket stjärnor fick jag? Jag fick 13 stjärnor! Vänta, vi kan snurra runt lite för att vi blev så glada. Det ger alltså 13 poäng. Vi borde sitta duktigt nu. Ja, det gör vi. Okej. Okay. Får jag presentera? Nej, jag får inte. Okej, okay, kan man... Eva? Jag vet. Dun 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 dun. Nej, inte. Vänta, om man... Nej, det var inte där. Här kanske var det. Jep. Så. Och sen vart var det? Nej, det var inte där. Jag måste skynda mig. Jag hinner inte. Nej, jag hann inte. Över Coca-Cola är på, men vi får göra om det. Vänta, och så. Och så, och sen. Haha. Oh yeah, oh yeah. Nej, får vi inte stå upp mer. Man kan inte ens gå. Okej. Okay. Jag tänker att vi kan ha lite... Kanske... Oj, va? Vad gjorde jag? Oh, jaha, jag kan gå runt. Jag kan gå runt i en hel minut. Då tänker jag att vi emotar. Dun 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 dun. Råttors intelligens. Jaha, jag är glad. Jag kan inte hoppa. Men jag kan klättra. Hej då. Oh, det finns skåp. Hej, hej. Gå fram då. Var är min plats? Ah, där. Dam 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 dam. Va? Kan man inte resetta sin karaktär? Nej. Vänta lite. Make everyone, står det. Japp. Yep. Make everyone. Ooh, bring everyone for 1 minute. Till back rooms. Ooh.
Okej, vi går till backrooms. Så. Teacher, kan vi gå till backrooms? Ja, vi är backrooms! Oh my god, vi är backrooms! Oh. Är Shrek här? Shrek in the backrooms. Okej, okay, Shrek är här 100%. Nej, där var det stängt. Oh. Hallå? Var är alla? Hallå? Nej, jag tänker att vi avslutar där för dagens video. Så får vi se om jag hittar ut till nästa video. Hej då! Ah, hej! Kan du hjälpa mig ut? Ja, men hej då. Vi får se om vi hittar ut sen då. De här verkar inte kunna hitta ut. Så... vi hittade ut ändå. Okej, men jag tänker att vi avslutar där för idag. Så hej då, tack för att ni tittade. Glöm inte att likea och prenumerera. Så ses vi imorgon i nästa video.